Jag ska bara få på mig lite smink här så att jag kan starta dagen och fortsätta lite på det lilla projektet i lägenheten. Just nu är det ju lite kaos i vårt vardagsrum. Vi har saker överallt. Tvätten här har blivit lite väl mycket. Så jag måste få igång i alla fall en maskin idag. Så för jag som kanske inte minns så håller jag ju på att göra om lite här i lägenheten. Och typ samtidigt håller på att julpynta lite. Jag är inte helt färdig eftersom det inte är färdigt här än. Jag har ju byggt den här hyllan som vi har här. Och så ska vi ha vårt kontor här bak. Det här är inte färdigt än. Jag ska sätta på skivor här på baksidan så här. Så att det liksom ser ut som en vägg. Dock så är det ingenting jag kommer hinna göra just exakt nu. Jag orkar inte med att det är så här stökigt. Jag ska bara så här försöka plocka undan och få det att se så lite stökigt ut som möjligt. Och sen så får jag bara flytta på allting igen när jag ska bygga färdigt väggen liksom. Och eftersom vi flyttade ut våra datorer här och hela kontoret så har vi en liten sladdsituation med nätverkskablar och sånt här. Så just nu ligger den bara så här på golvet hela vägen dit där. Och jag tänkte sätta fast de här listorna vi redan har, återanvända dem. Men sätta fast dem på golvet istället och försöka dra sladden så. Jag tror det blir bäst. Just det, innan jag glömmer bort, det finns ett annat litet problem med själva hyllan. Nu tänkte jag tända i taket. För jag tyckte vi hade lampan kvar, men vi har ju tagit ner lampan så det går inte. Men vi har ett litet problem med hyllan. För att det sitter en elkontakt på den här väggen hyllan står emot här nere. Och den är lite i vägen. Så jag ska bara så här rita ut var den är och sen försöka såga bort den biten. Det är lite svårt att komma åt här. För det är så himla smalt liksom. Så jag ska försöka göra det för hand med den här lilla. Vilket inte är det lättaste. Jag får inget bra grepp. Sådär. Så får vi se sen när jag ska sätta på baksidan. För då ska jag måla och sånt. Om jag kanske fixar det här också. Så att det ser lite trevligare ut. För just nu är det ju bara så här en öppning. In i kartongen liksom. Sådär. Där är fortfarande en liten glipa här ju. Men det är bara för att listen där nere tar emot. Men när jag sätter på den här skivan sen så ska jag liksom sätta den lite längre ut än vad den här kanten går. Så då kommer man liksom inte se det. Och så ska jag bara såga ut lite för listen där nere på själva skivan. Så ser det liksom ut som att den går ihop med väggen istället. Och så ska jag bara så här sätta den så att den liksom linar upp med väggen här. Det ser ganska stökigt ut nu innan liksom själva baksidan har kommit fast. För att man ser ju igenom och då ser man datorerna, alla sladdar och alla grejer och alla möjliga färger. Men det blir bättre sen när baksidan kommer på. Jag är inget fan av öppen förvaring om man säger så. Och massa typ krimskrams överallt. Jag tycker bara det ser så himla stökigt ut och jag blir bara stressad av att säga det.
Idag blev det faktiskt en liten lyxlunch. Jag hittade en förpackning med snabbnudlar i skåpet. Och så knäckte jag i ett ägg också. Limmet har ju förbrukats på de här listorna. Men jag har såna här festkuddar. Så jag tänkte använda dem. Så jag ska klippa dem på mitten. De kommer liksom så här i. Ja men. De ser ut så här. Och så ska jag använda dem för att liksom sätta fast de här på golvet. För jag vill heller liksom inte ha någonting som är jättestarkt. Liksom de ska bli där. Men det ska liksom inte sitta allt för hårt. För att vi ska ju kunna ta bort dem sen utan att skada själva golvet. Jag kanske till och med kan klippa dem på tre faktiskt. Och så sätter jag en på varje utsida. Så att sidorna liksom är närtryckta. Och sen så tänker jag att jag sätter en i mitten också. Så att den håller sig närtryckt. Så tror jag att det blir bra. Jag hinner inte riktigt göra färdigt hela. För jag måste gå till bussen för jag ska möta upp Sebbe på Väla. Sebbe ska överraska mig med en julkalender. Så vi ska titta på det. Och sen så ska vi äta. Och sen så ska vi på Lidl och handla till livestreamen imorgon. Självklart har jag världens otur också och bussen är mer än 10 minuter försenad. Mina händer ramlar av. Det är så kallt. Som alltid, McVegan. Jag tror de säkert kejsar på den. Den är gammal så rolig. Det var typ bara mynt i den. Nej, det är nog bollar kanske. Jag vet inte. Jag vet inte. Det är mjölkchoklad. Ja, kolla så många olika roliga smaker. Jävlar vad det blåser nu. Nu ska vi in och kolla julsnackset bara. Här är massa grejer. Det är så kul. Nu ska ni få se vad Sebbe köpte åt oss. Vi fick världens största påse. Två stycken kalendrar. Vi har ju redan börjat öppna på de här när ni ser på det här. Det här är ju lite i efterhand. Så att ni inte tror att vi köper chokladkalender så här sent. Men Sebbe köpte den här till sig själv. Den här stora. Weihnachts Sauber. Sauber. Weihnachts Sauber, ja. Sauber. Ja, så där är massa olika sorter i den. Och Sebbe tog en sån här större, dyrare. För att jag har ju faktiskt redan en kalender. För Sebbe köpte ju den här Lego-kalendern till mig. Så jag nöjde mig med den som var billig och var på extra pris. Sån här Teddy, lite mindre. Men, alltså det var massa olika roliga grejer i, i den här. Mm. Så, ja, jag valde mellan denna. Och så var det så här att man fick plocka kulor själv från de här högarna. Och så då ta 24 kulor de man vill ha. Och det var intressant, men jag tog den här. Vi har faktiskt en till chokladkalender också som vi fick av Hebbe. Så det blir mycket choklad. Inte så bra, det behövs inte. Men det är så kul för vi har pratat om det här nu i många år att vi vill köpa så här fina. Ja. För vi har ju alltid julkalender.
Ja, det är sån tradition. Och ja. Så har vi sagt så nej, länge. När vi liksom har pengar så ska vi köpa så här fint. Ja, och så gjorde vi inte ens det förra året. Nej. Så nu var det dags. Nu är det dags. Jag tar på mig extra lager. Nu när vi ska gå till gymmet. För det är så sjukt kallt. Plus att jag har tjocktröjan alltså inne på gymmet för att det är så himla kallt. Alltså någon katt har satt upp och lagt den här i sängen. För det är inte jag och det är inte Seppe. Så jag misstänker att det är Siri. Hon har hållit på att leka med den nu i några dagar när hon legat på golvet. Så nu skulle vi väl tydligen ha den i sängen. Det tycker inte jag. Jag ska faktiskt ha en plastjulgran stående i denna och sätta ute på balkongen. Men jag får göra det imorgon för jag tänker inte gå ut på balkongen nu för det är så kallt. Men under tiden som mitt hår får lufttorka lite så ska jag fortsätta med sladdarna så att jag blir färdig med det idag. Tada! Nu sitter den så här längs med hela vägen. Där och där och upp så och sen ligger sladden så. Det tog lite längre tid än vad jag hade tänkt mig. Men jag har ju så här tagit ner alla de här plastlistorna som jag sa och så har jag återanvänt dem. Så började jag så här först ta bort allt limmet typ som var på baksidan. Och sen så har jag suttit med de här fästkuddarna och suttit och klippt dem i miljontals bitar. Och satt fast på alla och jag har behövt sätta i själva listorna också för att sladden liksom ska hålla sig i. Så det tog sin lilla tid. Alltså jag är så röd i ansiktet nu när det är vinter. Och det är så här kallt. Alltså min rosacea blir ju 1000 gånger värre. Det verkligen så här känns som eld på mitt ansikte nu också. Jag blir så himla irriterad i huden. Särskilt sådana här dagar också när det regnar och blåser utöver kyla. Det är verkligen inte kul och jag önskar att jag hade haft en bra nattmask. Men alla mina nattmaskor ligger i ett paket på väg hit från Stylevana. Så de är svåra att använda. Men jag hade verkligen behövt någon lugnande mask. Alltså så här när jag känner så här, alltså det är brinnande, det är så varmt. Det här ljuset är inte det bästa. Väldigt lila, men ja, alltså ni kan säga här. Jag är flammande röd. Ser ut som jag har typ någon allergisk reaktion. Nu ska jag bara flytta tillbaka soffan, säger jag. Om du inte blir rädd. Jag ramlar nästan. Sådär, så är soffan mycket, mycket närmare fönsterkarmen nu. Innan hade vi ju liksom ett glapp så här. Men eftersom vi har bordet här nu så behöver soffan komma lite längre in. Min belysning har dött i julgranen. Jag behöver sätta i nya batteri imorgon. Kolla på Siri. Nu har jag testat den här Wow Root volym. Spraya några gånger. Och alltså jag vet inte. Jag känner inte att jag är så jätteimponerad av den. Jag känner inte direkt att jag får så här någon jätte wow volym. Nu är mitt hår ganska stort och puffigt. Men det är bara för att oftast när jag förnar håret så är jag lite lat och kan inte riktigt bry mig. Så då bara jag så här förnar det snabbt. Med en borste som hjälp. Så att det blir så här rakt. Och så får det vara så liksom. Men nu har jag ändå så här gått igenom en rundborste. Fokuserat vid rötterna. Så jag ska få lite volym. Jag förnar från alla håll och kanter. Och jag
Nej, alltså jag är fan inte imponerad. Alltså jag tycker typ så här blå mitt hår. Även fast jag inte använder den produkten. Jag ska fortsätta använda den. Men jag känner att jag får ett bättre resultat med den här volymmussen från Schwarzkopf. Ja. Jag vet inte. Jag ska ta och mäta min förlovningsring för att jag tänkte jag ska beställa min julklapp. Jag ska få en ny förlovningsring och vigselring av CB Julklapp. Jag var ju lite såhär från och till om jag skulle ha en ring eller inte. Jag visste inte riktigt hur jag skulle göra. Jag tänkte jag skulle tatuera in en ring och ja. Så vi köpte ju liksom ingen ring till bröllopet och Sebbe vill ju inte alls ha en ring. Så det blir liksom inga ringar. Men alltså min förlovningsring, den är flera år gammal nu. Och som ni kan se här, den är så sliten. Det här var inte det bästa materialet. Jag bara så här valde någon jag tyckte var fin. Den ska vara i silver, men jag vet inte vad jag har storlek. Förlovningsringen som jag vill ha, den är i 100% silver. Och sen vigselringen är i så här kirurgiskt stål. Men vi ska se vad jag har för storlek. Säkert någon stor storlek, för mina fingrar är ganska stora. 15, 16, 17, 18. Där är 17,5 och 18,5. Så 18,5 är storlek L. Så här är själva förlovningsringen. Och självklart från Edblad, för alltså jag älskar det här så mycket. För att det är så himla bra kvalitet. Jag har ju örhänge, halsband och sånt från Edblad. Och alltså så här med smycke som jag använder varje dag vill jag kunna ha på mig hela tiden. Aldrig behöver ta av. Kunna bada med. Kunna duscha med. Inte behöva vara rädd om liksom, utan att de går sönder. Och det kan jag med deras smycken. Och där har vi själva vigselringen. En sak som jag inte gillar med den här ringen är att den är så himla tjock. Jag kan liksom inte så här sätta ihop mina fingrar för att den är så himla tjock här på sidan. De här är mycket smalare. Så den här är ganska klumpig liksom och det gillar jag inte. Så då var min julklapp beställd. Nu ska jag glömma bort det här. Alltså det roligaste är att jag kommer att glömma bort det här. Och jag kommer att öppna paketet på julafton och liksom bli överraskad för att jag kommer inte ihåg saker. Så det här kommer att försvinna från min... Jag säger det på skämt, jag ska glömma bort det här. Att jag ska få den här presenten. Men alltså på riktigt, jag kommer att glömma bort det. Och det kommer att bli en överraskning. Och jag kommer att bli jätteglad. Kolla här, sen man kommer att låsa här hos mig. Hon är så söt. Vad fin det blir när du tvättar dig. Ja. Åh gud. Där låg ju en till här. Jag märkte inte ens att sen eller Siri kom. Hejsan. Oj vad dina ögon har runnit. Jo, stackaren. Men nu så ska jag och mina barn försöka somna. Jag är jättetrött. Men ni får ha det så jättebra så ses vi i morgon igen. Hejdå.